Hej, jag tänkte visa lite snabbt ett onlineverktyg jag hittade som vi ska använda på en fysiklaboration för att leka med elektriska fält och förhoppningsvis få lite bättre koll på hur de fungerar. Det är University at Colorado Boulder som har gjort det här och vi är förstås väldigt tacksamma för att de gör sådana fina grejer. Här har vi en arbetsyta att jobba på. Uppe i högra hörnet har vi lite olika saker att plutta ut. Vi har positiva och negativa laddningar. Så jag kan skicka ut en sån och sån och en sån. Ni kan se här, de har en nanokolomb stora var. Sen finns det någonting här som heter e-field sensor som jag återkommer till. Just nu ser det här inte så mycket ut, men om man klickar i show e-field här så får man se hur det elektriska fältet är riktat på den här arbetsytan. Och det ändrar sig om man flyttar runt de här också. Och ni kan se de här, de använder inte storlek på pilarna för att markera styrkan på fältet, utan de gör dem svagare istället i färg för att markera att fältet är svagare. Ett alternativ som jag tycker är väldigt fiffigt är det som heter grid här nere. Det visar någon form av rutnät som man lättare kan se avstånd och sånt där. Och klickar man dessutom i show numbers så får man reda på att det är en meter mellan två stycken sådana här tjocka streck, eller två stora rutor blir en meter. På laborationen kommer du få sätta ut lite olika laddningar, så där, mäta saker och räkna på saker och sådär. Man kan dra undan sådana här laddningar också. Om man släpper in dem i lådorna så försvinner de från arbetsytan. De här e-field sensors kan man sätta någonstans och då visar de storleken och riktningen för det elektriska fältet i just den punkten man satt. När man flyttar man runt så kan man se att man får lite olika resultat från det. Nu har jag show numbers markerat här, så då får man också utskrivet här i text vad är det för storlek och riktning på fältet. Vad har vi mer att visa? Det här som heter tape measure kan vara ganska fiffigt. Klickar man i den så får man upp någon form av måttband man kan dra ut. Och jag tror att från det här krysset som står här så kan man mäta sig mitten på den här positiva laddningen, så tar man tag i andra änden av måttbandet och drar till den här elektriska laddningen, kanske en meter mellan de här två. Så kan man ha reda på sådana mått. Det kan vara ganska fiffigt. Det går förstås att använda de här rutorna också, men när det är snea avstånd som i det här fallet så är det lite snett, så är det kanske lättare att använda måttbandet. Ett par saker till. Man kan återställa alltihopa här om man trycker clear all. Försvinner allting. Kan vi skicka ut några här igen. Det var den första. Den andra är den här lådan här nere som jag inte kommer berätta vad den gör. Det står equipotential här och det kan man ju fundera lite grann över vad det betyder. Den kan man flytta runt om man klickar och drar inne i lådan. Och det är någon form av sikte här, och klickar man på plot så får man en kurva som går igenom precis det här siktet där. Kan man få upp lite olika kurvor på det här viset. Och det kan man fundera över vad de här betyder och hur man ska tolka det. Det kommer jag att låta dig göra som en del av uppgifterna på laborationen också. Trycker man clear här så försvinner alla linjer från den här lilla lådan. Okej, det var det. Hoppas att det blir användbart. Jag kan ju förresten visa här, om du kollar på det här på YouTube eller någonting. Här är adressen till det här verktyget. Du kan också gå till tinyurl.com/elektriska-fält. Så kommer du hit. Så, det var det. Hoppas att det här fungerar på din dator också. Det kräver lite Java-grej, men det är ingenting speciellt avancerat. Okej, tack så mycket. Hej!